morgon. Det blir, vad är det, 4 banrace, bra vind, kommer bli allt kul helt enkelt. Bra arrangemang, jäkligt roliga båtar, hoppas att det fortsätter att växa till nästa år. Det finns någonting att bygga på verkligen. Jag var med i våras på ett race och då var det väldigt korta banor, vilket jag tycker är jäkligt kul. Idag blir det lite längre banor, lite mer traditionell banracing med entimmesbanor. Så vi får väl se. Förhoppningsvis blir det tight racing. Det är det som är kul. Tuffa seglingar. Det är, sist i Saltsjöbaden var det många som var med och högg och många olika segrar, så att det är jämnt och många som är sporrade idag. Så jag tror att det kan bli riktigt bra seglingar. Seglingen på en XZ5 är lätt och rolig. Det är ju en väldigt tacksam båt att segla. Inga backslag. Enkelt, kul. Kan koncentrera oss på strategi och taktik. Det går bra. Vi minskar separation, eller hur? Ja, vi går högre och lika fort. Alltså vi tappade manöverförmågan totalt, så att vi kunde varken styra falla eller lova, så att vi körde bara rakt mot den andra båten, men de hade samma problem. Och vi lyckades undvika dem precis alltså. Så att vi tursade i varandras bordläggningar och sen svepte vår bom över hela deras båt. Så att vi kom undan med förskräckelse med några böjda stag. Ska vi hissa? Ja, för fan, upp med grejerna! Och så hann vi inte riktigt hissa. Nej. Det var ju bara en räddning. Ja, jag har aldrig fått ner den. Kom här, lyssna! Om vi slår
vilket ni kommer göra om det är mycket vind. Så det är skitviktigt att det bräcker på focken. Ja, så vi får ner det, för det kommer vara problemet. Vi gjorde två bra grejer. Dels gjorde vi, fegade vi nere vid lämmärket och slog istället för att gippa. Vilket, då tog vi en båt. Men det är tack! Get the fuck out of it! Vi går slå! Vi gjorde jävla bra, men vi tog ner stolen först. Det var ju bra. Sälj ifrån allihop. Det var bra stämning hela tiden. Och John var glad att det inte förstörde hans fina båt. Det var de enda som inte gjorde det, tror jag. Du då? Ja, kul. Blåste. Hur var det, vad hände på er båt? Nej, vi hade väl läget ganska bra under kontroll. Vi försökte hålla det lugnt. Vi fick en bra start. Gick ut på vänsterkanten och sen så fick vi ganska bra bett in på babordsbogen och ledde ganska klart i rundningen, men sen valde vi inte hissa spinnacker, vilket nog var rätt beslut, för vi var uppe i 18 sekundmeter som mest på lands. Sen när vi kom och skulle jippa in vid rundningen med Storen, så lyckades storskottet slå till ratten lite, så vi hookade till den. Sen bröts ju seglingen efter det. Så det var väl lite blandade känslor, men det var intressant, var kul. Bojorna va? Du har ett elände för... Det var därför det bröt, för att ni hade lite jobbigt där ute. Ja, det var lite jobbigt. Ja. Nej, men ja, vi upptäckte det efter att vi skörade i Storen på två ställen. Ja, det var många som missade det, såg det ut. Ja, så att det var väl kändes läge att bryta där. Men vi gick över linjen först. Ja, alltså gick en av båtarna sönder, så de hade motorhaveri. Motorhaveri? Ja, de tuffade hem på en cylinder eller sådär, eller två. Och så var en pulpit då, så sa jag. Ja, det var någon pulpit och lite diverse som hade gått sönder. We'll take it in English. I'm apologizing for that we had to cancel. No, because we didn't make it with our boats. It was, I thought that you could make it. Perhaps but normally we have a wind limit on 28 knots or something like that. Sometimes even 26 limit, yeah. Knots. So in that, this wind it's too much. Yeah. I did cancel the race. I fired 3 shots, but yeah. I guess none of you heard that. but we saw it. Jag försökte ta mig ut det här. Ja. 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 Ja